roligt du spelar. Jag måste applådera för dig, Bernt. Välkommen till småstad från Göteborg igen. Hörru du, det är trevligt vad du spelar trevligt igen. Trevligare och trevligare låter det. Vad är det för melodi du spelar idag? Ja, Laboresk, Under Paris prova, Domino och Jan. Ja, det är ja. Trevliga melodier. Du är så välkommen hit, men inte bara du, utan alla ni som har kommit hälsa på oss idag som vanligt i småstad. Hjärtligt, hjärtligt välkomna till oss. Hoppas att vi ska ha en trevlig dag tillsammans. Här är det vår, tycker du inte det är värt? Ja. Riktigt härlig vår. Det har ni hemma i Göteborg. Ja. Det finns i Paris. Ja. Och som sagt, här i småstad är det ljuvligt med vårsolen. Men också uppe i Dalarna, där är det också härligt och riktigt skönt. Uppe i Mora till exempel. Stanna kvar, ville gärna höra än en gång ekot av din sång. Så långt, långt det är till Siljans strand, långt det är till den du lovat tar din hand. Kanske ändå vinden bär sången genom skogen fram till den kär. La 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 la. Åh, vilken söt visa det där är. Hej Karin. Välkommen Karin Karlsson ifrån Mora. Vilken fin dräkt du har på dig. Vad är det för en dräkt? Moradräkt. Är det en moradräkt? Och den är röd och fin och vit och ett vackert smycke. Vad är det för smycke? Tillhör det dräkten? Ja, det är fast det är olika. Det beror på hur stor man är. Det finns två olika sorter. Jaha, är det där det minsta? Nej, det är det största. Är det det största? När ska man börja ha det största då? Man har vuxit ur barnkläderna. Åh, när man har vuxit ur barnkläderna. Har du gjort det? Ja, du är hela 13 år du. Och då har man inte små barnkläder när det gäller såna här dräkter inte. Nej. Åker ni inte skidor nu någonstans nu för tiden uppe i Mora då på våren inte? Nej, det på vintern gör vi det. Åker du skidor bra? Ja, jag vet inte. Har du inga arvsanlag? Jag känner till någon, och det gör allesammans här, någon som heter Karlsson som åker skidor väldigt bra i Mora. Moran i Sätran folkligt, det är pappa det. Ja. Skojigt att ha det här Karin. Och nu, titta här, en liten kulla också. En liten morakulla. Hej, ska vi sätta upp oss här? Varsågod och sitt här du Karin, hos pojkarna. Det är många barn, det är två kullor och två masar här idag. Det här är en liten flicka som heter Elisabeth. Och det här är en pojke som heter? Jan. Och det här är en pojke som heter? Tony heter du ja. Tony, kom till mig ett tag. Får jag se på dig? Du har så fina kläder du också. Du är från Orsa du va? Och det här är en riktig masdräkt från Orsa. Ett ganska märkligt sätt. Jag tror att det ska vara klart då för första sträckans män. Och vi ska se vilka det kan vara. För småstad, polisen själv på första sträckan, Torbjörn Jonsson. Och för utmanarna, ingen mindre än Moranisse Karlsson. Ett starkt lag alltså.
för utmanarna på första sträckan. Polisen kommer att få en hård fight. Är de tävlande? Är ni klara? På edra platser. Här ja! Och den kaskprödde polisen går till knapp ledning på första sträckan. Vid vändningen där övertar han ett paraply. Det ska han ner tillbaka. Andra sträckans män är redan klara. Nu är det lite jämnare. Moranisse går fint. Närmast kameran är väldigt jämnt. För Småsta, vem är det där? Jo, det är Roffe Berg. Och för utmanarna, trubaduren Harry Dahlgren. Fullviktig kille. Jämn växling. Och där är båda män. Harry Dahlgren, gammal svensk tyngdlyftarmästare, öser på riktigt ordentligt i bassängen. Och Harry och Roffe har också saker att föra hem. De har gitarrer med sig. Och för Småsta är nästa man, ser jag på väg i badet, Charlie Norman. Men vem är det då för utmanarna? Ja, utmanarna tycks inte ha någon. Småsta är knappt ledningen om Roffe Berg. Och jag tror att jag får hjälpa till och simma en sträcka för det fattas en man. Och vad nu då? Nu rusar badmästaren ner på utmanarlaget för att hjälpa dem. Men ugglan i sådana här tävlingssammanhang är anonym. Kallar sig för sega gubben. Han segar på. Men badmästaren kämpar frenetiskt. Kommer upp jämnbredd med sega gubben Ugglan. Kämpar frenetiskt och där kommer de. Båda två samtidigt upp på sina gummimadrasser. Vem kommer att vinna? Jag hoppas verkligen att Ugglan kämpar tappert nu. Han krålar som en riktig simmare. Men han har fått lite bakhåll trist. Men badmästaren, han klarar sig riktigt bra han. Kommer före full fart. Och nu dyker utmanardagets kvinnliga representant iväg. Det är Monica Zetterlund. Med långa kraftiga sug. Men här kommer våran Fröken Alicia kämpar tappert. Hon kämpar tappert för att ta upp det försprång som man nu har med kandelabrar och ljus. Och här kommer badmästaren att ta över igen. Och vårt eget lag, utmanarna, leder alltså genom en fin simning utav Monica. Men Alice Babs tar, Tantalicia tar på henne. Fint simmar båda. Sista sträckan för utmanarna, Jan Malmsjö. Och för Småsta, dockan själv, Hasse Burman. Fortfarande lika jämnt, lika spännande. Det blir en dråplig slutlängd som tydligen ska företas i gummibåt. Dockan uppe i sitt flytetyg. Och en knapp ledning om man kan prata om sådan. För dockan och för Småsta. Malmsjö kämpar förtvivlat för att få ordning på sitt flytetyg. Stoppa båten, jag vill stiga på. Det är en dråplig duell. Omöjligt ännu att tippa utgången. Nej, det är inte mer än 7-8 meter kvar av loppet. Vems är båten? Det är två gentlemannasimmare. Överlämnar flytetyget och krusar varann in i mål. Malmsjö leder och dockan strax efter. Och strax når de kaklet. Tackar för god kamp.
gött lopp. Lagkapten, polisen. Ja, det var dött lopp. Det var bra. Det var riktigt, riktigt trevligt. Trots att badmästaren själv som har sån rutin att skynda sig på i vattnet så klarade vi oss fint. Men det blev oavgjort tycker jag. Ja, och oavgjort, det betyder att utmanarna lyckas alltså inte slå Småsta. Nej. Det ska väl strängt taget betyda att Småsta får behålla den stora trofén, ja. Den stora trofén. Ja, priset är vårt och det ska vi tycker jag ta ordna med en gång nu med prisutdelningen här. Ja, här ska bli prisutdelning. På pallen 1, X, 2. Oavgjort alltså får vi se båda lagen på plats för prisceremoni. Och prisutdelare är ingen mindre än borgmästarinnan i Småstad, fru Bergqvist. Det är en glädje för oss att se borgmästarinnan här. Borgmästarinnan kanske vill säga några välvalda ord till kämparna. Ja, det bereder mig en stor, stor glädje att just jag har fått den stora äran och tillfället att idag till det segrande laget i denna fantastiska, gracila, graciösa och muskelstärka. Ja! Sport, ja. Som i simning är, får överlämna detta synnerligen synliga bevis på sportslighet. Varsågod. Tack snälla, snälla. Och jag föreslår att vi utbringar ett fyrfaldigt